Hej och varmt välkommen att fira gudstjänst tillsammans med oss idag. Välkommen till dig som brukar fira gudstjänst tillsammans med oss. Och extra varmt välkommen till dig som tittar för första gången. Jag heter Gustav Hellrup. Och jag heter Maggan Karlsson. Och det är vi som är mötesledare idag. Vi tänkte att vi börjar med att berätta lite om oss själva så att ni får en liten bild av vilka vi är, vad vi gör och vad vi gillar. Så Gustav, vem är du? Ja, till vardags så jobbar jag som förrättningslantmätare på Lantmäterimyndigheten i Huddinge. Och sen när det är sommar så tycker jag om att paddla kajak och vandra i skog och mark. Och även segla om jag får möjlighet till det. Och du då, Maggan? Jag jobbar med utbildning. Framförallt med webbutbildning. Och det är ju inte så konstigt i dessa tider. När det mesta är digitalt, då får man mötas på det här sättet som vi gör nu. Är jag ledig så delar jag intresse med dig. Jag gillar att vara i naturen. Och så gillar jag de där spännande lagren som vår skapare har lagt ner i naturen. Jag gillar att hitta det ätliga. Det som ger läkedom. Jag gillar att färga textil och papper med växter. Jag gillar att sitta på en stubbe och tälja en slev eller en smörkniv eller något. Det ger mig en sån där inre frid och ro på något sätt. Så jag mår gott. Och det är vi. Och nu ska vi dela en fantastisk gudstjänst. Vi, övriga medverkande och alla ni som finns där ute. Den här gudstjänsten har temat Hitta glädje. Och det har sommarens gudstjänster haft som tema. Jag vet inte hur du reagerar på det, men jag fylls av en sån här skön förväntan. Det finns så mycket positivt och förväntansfullt i ordet hitta glädje. Rubriken idag är genom vänskap. Och då blir jag ännu mer nyfiken. Vi ska föra Jodi Haglund predika. Jenny Eurell med team leder oss i lovsången. Så det blir en spännande gudstjänst. Var gärna delaktig i gudstjänsten på olika sätt. Till exempel genom att stå upp och lovsjunga i lovsången. Och att ta fram bibel och anteckningsblock för predikan. Skriv gärna kommentarer på Facebook och var därigenom med att skapa ett levande online-community. I slutet av gudstjänsten kommer du även få möjlighet att ge i vår insamling. Sen kan det ju vara så att du som är med oss på gudstjänsten känner att jag skulle så gärna vilja att någon bad för mig. Den möjligheten finns. Då skickar du ett sms till telefonnummer 0768 86 97 94. Och då kommer någon att ringa upp dig och be tillsammans med dig. Den här bönetjänsten är öppen söndagar 11 till 12.30. Har du några andra bönämnen som du känner jag skulle vilja att fler bad tillsammans med mig om de här frågorna? Då finns det ett formulär på Korskyrkans hemsida som du kan fylla i. Eller du kan mejla till bon@korskyrkanstockholm.se. Och då kommer bedjare att vara med dig i förbönen för de här sakerna som är viktiga för dig under veckan som kommer. Vi ber tillsammans. Fader, jag tillber dig för att du är den du är. Och jag tackar dig för att vi har möjlighet att fira gudstjänst tillsammans idag. Jag ber att du ska välsigna var och en som tar del av den här gudstjänsten med din heliga närvaro, din kärlek och din kraft. Och hjälp oss att ha fokus på dig genom gudstjänsten. Och att tillbe dig i ande och sanning. Och att ta till oss av det som Jodi har att säga i predikan och som du vill säga till oss. Tack att du är med oss och låt din vilja ske. Amen. Lova Herren min själ. Hela mitt inre prisa hans heliga namn. Lova Herren min själ och glöm inte allt gott han gör. Han förlåter dig alla dina synder och botar alla dina sjukdomar. Han friköper ditt liv från graven och kröner dig med nåd och barmhärtighet. Han mättar ditt begär med sitt goda så att du blir ung på nytt som en örn. Och det är den här guden som vi ska få tillbe nu tillsammans. Så varsågod och stå upp så ska vi sjunga Upphöj Jesus.
Jesus Kristus är vår frälsning. Han som gör den fångne fri, strider våran strid. Gud med oss, Jesus Kristus är vår framtid. Han som ger oss evigt liv. No.
Hej, jag heter Jody och jag är nästan 20 år gammal. Jag tog studenten förra året och sedan dess så har jag jobbat på Max. Jag har åkt på bibelskola i 5 månader, sen har jag jobbat som vikarie på en skola. Sen har jag sommarjobbat på ICA Maxi och till hösten så ska jag plugga till grafisk formgivare på en skola som ligger i Värmland. Och idag ska jag tala om vänskap. Jag ska specifikt tala om att hitta glädjen i vänskap. Och det är ett ämne som ligger väldigt nära mitt hjärta. Då jag är otroligt glad över alla fina människor som jag har i mitt liv. Som jag har förmånen att få kalla mina vänner. Och jag har väldigt många olika sorters vänner. Jag har vänner jag spontant kan åka och hälsa på oss sent på kvällen. Jag har vänner det tar veckor att hitta en tid som passar oss båda. Jag har vänner jag alltid har djupa filosofiska diskussioner med. Och vänner som jag alltid skrik, sjunger, låtar med. Jag har vänner som bor nära och vänner som bor i andra länder. Och jag har vänner som är starkt troende och vänner som inte tror på att Gud existerar. Hur som helst, jag älskar dem. Och de gör livet så kul och intressant att leva. Men vad är egentligen en vän? Jag hittade en ganska bra definition på Wikipedia faktiskt. Den lyder så här. Vänskap är en social relation i vilken de båda parterna känner tycker för varandra och hyser ömsesidig tillit och respekt. Och ett viktigt ord här är ömsesidig. Att relationen går båda vägarna. Om jag till exempel tycker om en kändis och hyser tillit och respekt för dem betyder inte det att vi är vänner. Utan det måste vara ömsesidigt. Men det här är en väldigt basic syn på vad vänskap är. Jag tänker att vänskap är så mycket mer än bara det här. En bra vän för mig är någon som alltid finns där. Även när tiden inte passar. Som stöttar och uppmuntrar en genom livets alla motgångar. Och som genuint bryr sig om en. När man är med den personen så kan man släppa ner alla murarna. Och man är inte rädd för att den ska få se vad som finns på insidan. En bra vän känner en. Ibland bättre än vad vi känner oss själva. Och våga vara ärlig om det där som man kanske inte vill höra. Men som man behöver höra egentligen. Det är också någon som man bara tycker om att vara med. Vänner kan vara familjen som man aldrig fick. Vänner är en gåva från Gud. Och när jag ser på vännerna som jag har i mitt liv så påminns jag om Guds godhet. Jag påminns om att planen som Gud har för våra liv är fylld av glädje och kärlek och trofasthet. För det som han vill att vi ska uppleva i våra vänskaper. Men vi lever inte i en perfekt värld. Och människorna som vi har oss närmast kan också vara de som kan såra oss djupast. Det är de som vi är som mest sårbara med. Jag tror även att mycket av den besvikelse och smärta som vi kan uppleva i relationer är resultatet av våra försök att få ut något av en person som vi endast kan hitta i Jesus. Vänner är ovärderliga, men de kan inte lösa alla våra problem tyvärr. Speciellt inte de som vi har på insidan. Jag tror att Gud har skapat oss till att ha gemenskap med andra och att ha gemenskap med honom. Jag tror att han har förberett som ett rum i våra hjärtan som han har reserverat endast för honom. Och att om han inte bor där så står det tomt. Men ofta försöker vi fylla det här rummet med andra saker. Det kan vara alkohol, sex, karriär eller vänner till och med. Förut hade jag väldigt svårt att älska mina vänner på ett hälsosamt sätt. Om jag visste till exempel att 2 eller flera av mina vänner skulle ses utan mig så kunde jag få ångest eller bli avundsjuk för att jag kände att jag kommer missa så mycket kul. Jag var även rädd för att mina vänner när som helst skulle försvinna ur mitt liv. Antingen på grund av att livet naturligt förändrades eller för att de bara skulle välja att inte vilja vara min vän längre. Det gjorde mig väldigt ängslig och jag oroade mig mycket över framtiden. Jag hade liksom en överdriven trygghet i mina vänner. Och fick ångest vid tanke på att någonting skulle förändras mellan oss. Jag tror att jag behövde konstant liksom anstränga mig och hålla stenhårt i mina vänner. För att om jag inte gjorde det så skulle de när som helst försvinna. Det här tankesättet stal mycket av min glädje. Och gjorde mig väldigt klängig.
Men detta förändrades när jag gav mina relationer till Gud. Jag bad att hans vilja skulle ske med vilka människor som jag hade i mitt liv. Och att oavsett vad som hände så skulle jag stå stabilt i honom. Jag insåg vilken frihet det fanns i att älska människor med en öppen hand. Att människor fick komma och gå som de ville. Men att oavsett så stod jag stabilt i Gud. I den här processen insåg jag även att Jesus är den ultimata vännen. Han uppfyller liksom hela den här listan som jag pratade om tidigare på vad en bra vän är. Och han misslyckas aldrig. Så länge jag har honom så har jag allt jag behöver. Men Gud har inte skapat oss att vara ensamma. Han vill att vi ska ha vänner också. Och ensamhet är faktiskt, det har visat sig att vara en riskfaktor för en för tidig död. Den ligger där på topplistan över riskfaktorer tillsammans med alkoholism och rökning. Så att Gud har skapat oss för att vara med andra. Och i Johannes evangeliet 15 och 12 till 17 står det så här. Detta är mitt bud. Att ni ska älska varandra så som jag har älskat er. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Ni är mina vänner om ni gör vad jag befaller er. Jag kallar er inte längre tjänare. För tjänaren vet inte vad hans herre gör. Jag kallar er vänner. För jag har låtit er veta allt som jag har hört av min far. Ni har inte utvalt mig. Utan jag har utvalt er. Och bestämt er till att gå ut och bära frukt. Och er frukt ska bestå. Då ska fadern ge er vad ni ber om i mitt namn. Och detta befaller jag er. Att ni ska älska varandra. Vi gör alltså Guds vilja om vi har vänner och älskar dem. Så mycket att vi är villiga att lägga ner våra liv för dem till och med. Och Jesus var ett jättebra exempel på det här. Han gav liksom fysiskt sitt liv för oss när han dog på ett kors för 2000 år sedan. Han tog liksom det som egentligen skulle varit vårt straff. Trots att han inte hade gjort någonting fel. Men jag måste erkänna att när jag först läste den texten så fastnade jag faktiskt speciellt på en mening. För jag förstod den verkligen inte. Och det är meningen, ni mina vänner om ni gör vad jag befaller er. Jag förstod den inte, för jag först uppfattade det som att Jesus menade att han endast ville vara vår vän om vi gjorde som han sa. Och att vi var liksom, som att vi skulle vara robotar och när vi gjorde som han sa, då fick vi kalla hans vänner liksom. Och det kändes liksom inte helt rätt, för att jag definierar inte mina vänner utifrån de som alltid gör som jag säger. Ibland ger jag råd till mina vänner som de inte följer, även fast de borde. Och jag följer inte alltid de råden som jag får, och jag gör inte alltid som de säger. Men jag vet att vi har kärlek till varandra, och jag klassar dem ändå som mina nära vänner. Så jag diskuterade den här texten med en vän, och så insåg jag att hur skulle vi annars kunna vara Jesus vän på ett ömsesidigt sätt om vi aldrig gav någonting tillbaks? Som jag sa tidigare behöver ju en vänskap gå båda vägarna. Men jag tror inte att Jesus behöver våran axel att gråta på när livet känns för tungt för honom. Eller att vi kan hjälpa honom att lösa alla hans problem. Liksom, för att han vet ju så mycket bättre än oss. Så vad har vi att komma med i en vänskap med Jesus? Inte så mycket, kan man tycka. Så han begär bara att vi gör som han säger. Och det räcker, för att det är liksom det enda vi behöver komma med i den här vänskapen för att den ska kunna vara ömsesidig. Och när jag tolkade texten så istället så insåg jag att Gud faktiskt vill vara vår vän på riktigt. För han erbjuder oss ju så sjukt mycket. Men det enda vi behöver göra är att göra som han säger. Jag tyckte det var väldigt intressant. Så. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner, läste vi precis. Vad kan det då betyda i vardagen? Jag skulle säga att det kan vara att prioritera ens vänner. Även när man inte alltid känner för det. Vi tänker ofta att vi ska göra sånt vi inte känner för när livet lugnar ner sig lite. När man inte har så mycket annat på gång. Men livet pausar ju aldrig. Det fortsätter precis som vanligt för alla. Men det senaste året har vi varit en tid då många fått erfara hur oförutsägbart livet är också. Då har vi fått se att sånt som vi tror står stadigt på ett ögonblick kan falla samman. Så
Som till exempel vår ekonomi, våra framtidsplaner och vår hälsa. De flesta känner kanske vid det här laget någon som har gått bort i covid-19 eller någon annan som känner någon som har gått bort. Och alla som stått nära någon som dött kan nog intyga att känslan av att förlora någon inte går att jämföra med någon annan. Och att inga materiella ting kan fylla det hålet som en person lämnar bakom sig. Så jag vill bara uppmuntra dig att ta vara på de personerna som du har i ditt liv. Ta hand om dina vänner. Bra och djupa relationer brukar oftast inte bara uppstå, utan de kräver tid och energi. Sen tror jag att det är viktigt att vi väljer våra vänner med omsorg också. Att vi väljer vänner som är till uppbyggelse och inte bara dränerar oss eller influerar oss att göra dåliga val i livet. Om du är kristen och vill växa närmare Gud är det viktigt att ha vänner som kan gå med dig på den resan. Det har varit viktigt för mig i min resa med Gud. Det är bra att ha någon som kan peka på Gud när vi kollar åt fel håll och som man kan diskutera tro med. Jag tror även att det är viktigt att vara en del av en större kristen gemenskap. Och om du inte har en kyrka så rekommenderar jag dig att hitta en och gå med där. Men kanske har du lyssnat till den här predikan om vänskap och kan inte komma på någon som du kallar för nära vän. Du kanske känner dig ensam och önskar att du hade någon. I sådana fall så får du jättegärna höra av dig till numret som mötesledarna berättade om tidigare. Så ber vi för dig. Du är även välkommen att vara en del av vår gemenskap här i Korskyrkan. Och kanske har du fantastiska vänner. Vänner som du älskar och som ger dig så mycket glädje. Men du känner dig ändå ensam. Jag har haft perioder i mitt liv då jag har känt mig ensam även fast jag stått i ett rum fullt med människor. Och i sådana fall så uppmuntrar jag dig att höra av dig till dina vänner och fråga om de kan be för dig. Och berätta för dem hur du känner. Ibland kan det hjälpa att bara berätta vad som liksom händer på insidan. Så, efter att ha hört det här som jag delat så hoppas jag att du har en större längtan efter att vårda dina vänskapsrelationer. Att vara en bra vän även när det kanske inte passar. Och välj dina vänner med omsorg. Var även tacksam över alla fina människor som du har i ditt liv. Som du har förmån att kalla dina vänner. Vi ska snart få tillbe tillsammans igen. Men innan det så vill jag be en bön. Tack Gud för din godhet. Tack för att vi får ha vänner och människor i vårt liv som får ge oss så mycket glädje och kärlek som verkligen får förgylla våra liv. Tack för att våra vänner kan göra vårt liv så mycket rikare. Och att du har satt dem som en gåva till oss i våra liv. Och jag ber för alla de som har hört det här och inte har det. Som inte känner att de har en vän som känner sig ensamma. Jag ber att du ska få komma med tröst till dem. Och jag ber att de ska få hitta någon som de kan... som de kan lita på och som de kan få dela livet med, Jesus. Bara välsigna resten av den här gudstjänsten. I ditt namn, Jesus. Amen. Ingen här på jorden.
Så varje hjärta
tro och varje knä böjer sig, så varje röst ropar ut, brinn som en eld i oss, för endast du är vår Gud. Vi bekänner dig Gud, du som är världens hopp, brinn som en eld i oss, så varje hjärta kan tro och varje knä. För att du varit med och delat gudstjänst gemenskap med oss idag. Jag hoppas att du känner dig välsignad, berikad, berörd och att du verkligen har någonting med dig att fundera vidare kring nu när gudstjänsten närmar sig slutet. Vi vill tacka alla som har medverkat. Vi vill tacka alla som har deltagit. Det blir ju ingenting utan alla er som också finns där ute. Och vi vill tacka Korskyrkans kreativa team som jobbar hårt för att de här online-gudstjänsterna ska bli verklighet. Glöm inte, du kan fortfarande skriva i kommentarsfältet på Facebook. Det är trevligt att känna gemenskap på det sättet också. Och bönetjänsten fungerar ända fram till 12.30, så du kan skicka ditt sms. Och det finns människor där ute som vill be tillsammans med dig. Så ta vara på det. Mm, var gärna med och bidra genom att ge till Korskyrkans arbete också. Korskyrkan har en vision om att nå ut med budskapet om Jesus till Stockholm. Och vi har även ett stort arbete i andra länder för att evangeliet ska spridas där. Ja, och var gärna med och bidra in i detta. Och det är ju extra viktigt att vi kommer ihåg att ge nu i de här tiderna när vi inte träffas i kyrkan på söndagar. Du kan ge via Swish eller via Bankgiro. Och så avslutar vi vår gemensamma gudstjänst med att skicka med dig Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Visst har vi varit med om en fantastiskt fin gudstjänst. Mitt namn är Jessica Selin och jag är pastor i Korskyrkan Stockholm. Och idag så vill vi utmana dig i en vardagstrosutmaning. Det är så att vår församling drömmer om att tron ska bli synlig i våra vardagsliv. Och därför har vi den här sommaren haft vissa vardagstrosutmaningar. Och idag så handlar den här utmaningen om vänskap, eftersom Jordi predikade om vänskap. Så utmaningen går ut på att du får sätta dig ner ett tag och fundera på 1-3 personer som du tror har behov av din vänskap den här veckan. Som du tror verkligen skulle behöva en vän just nu.
Fundera kring om vad du tror att den här personen har behov av. Är det att den här personen behöver någon som lyssnar till den? Är det att personen behöver ha roligt bara? Eller är det att den behöver få tid från dig? Eller är det så att du kan möjligtvis ge den någonting som den kan bli glad över? Vad den kan vara, så fundera på hur kan du vara vän till den här personen eller de här personerna den här veckan. Och sen väljer du några saker att göra med eller för den här personen. Det kan handla om olika saker som du tror kan möta upp personens behov. Att ta en fika med den och lyssna till den, eller gå på Skansen med personen eller så vidare. Men välj en aktivitet för varje person. Och så försöker du att boka tid med den personen och umgås med den i veckan. Och när du gör det, så slå av din mobil eller lämna mobilen hemma. Och så vill jag utmana dig att be för den eller de här personerna lite extra den här veckan. Det är veckans vardagstrosutmaning. Och vill du ha lite påminnelser om vad den här övningen handlade om, så kan du klicka på länken här nedan i Facebook. Så kommer den länk som du kan få läsa om den här utmaningen. Eller så kan du gå in på vår hemsida, för den finns där också. Nu önskar jag dig en riktigt, riktigt härlig söndag, och vi ses igen nästa vecka. Hej då!